Linnea och Mats kämpar mot hundratals getingar i ett trångt och varmt utrymme. Dels löper de risk att bli stungna, men att arbeta i hög värme med skyddsmask och mycket dålig ventilation ökar också risken för att få plötsligt värmeslag. Linnea, vad gör du nu? Och jag har respekt för värme. Jag vet vad den kan göra en sån här dag som det är en 40-50 grader där uppe. Och jag försöker att bara allmänt peppa henne. Jag har gjort det och påminna lite grann. Och sen vill jag också att hon ska korta ner tiden där uppe. När man är där uppe ett tag, man känner att det är sjukt varmt. Det blir svårt att andas direkt. Det måste säkert vara runt 40-50 grader där uppe. Det är jättejobbigt att jobba i sådana här miljöer. Det gäller att man... Jag har sitt arbete fort som möjligt, för man kan ta sig ner därifrån. Allt okej. Okay. Det börjar bli varmt och nu ska jag försöka spida på lite nu för hälsans skull. Ja. Spruta på med båda bekämpningsmedlen. Man ser att getingarna börjar dö ut. De ligger där under och skrittar runt och håller på att dör av. Nu ser man att nu är det klart. Det är inga getingar som... Det kommer vara vid liv i många minuter till. Och du, Linnea, jag är så jävla imponerad. Du håller på att bli min stridskamrat här för fasen. Ja. Jag hoppas att min pojk får tag i en sån fin och bra tjej och duktig som dig. Ja, för fan, Johan. Du, det är fan den bästa prestationen jag sett. Det är liksom inget att leka med, den här värmen som är där uppe. Nej. Det står ute en sak, och du är fastlåst i 50 graders värme. Bekämpningsmedlen som vi använder oss av idag, det är viktigt att man skyddar sig ordentligt. För det kan ju ta skada på oss människor om man jobbar med det här länge och andas in det. Så det är viktigt att man har på sig masken. Det här var extra jobbigt för extremt trångt där inne. Och sen att det är strålande sol ute, det gör ju inte saken bättre. Man håller på att svettas ihjäl när man är uppe. Den här familjen kan koppla av nu och veta att de här getingarna bråkar inte med dem mer. Men de kommer ändå behöva vara... observanta, för det finns så mycket getingar i övrigt i samhället som kommer att vara här och stöka. Så att, men de har det i alla fall inte i dess närhet. Och det var många getingar här i bot. Säkert flera hundra. Det är ganska mycket larver kvar, man ser ju. Massor. Här ligger det ju massa. Det har blivit ännu fler getingar här då.